Смейся, вот. Блин! Мать, это трэш. Эй, сампэ! Кена? Чайна! Я вет, а ты не трэш, сампэ. Ооо. Свенска, пойка. Jag rekordar. Jag kan lägga upp på YouTube. Jag ska säga något till YouTube. Vill ni säga något till YouTube? Ja, jag är svenska pojke. Okej, vet du vilken rank är du idag? Vilken rank är du? Jag startade eller jag global elite, men jag har slut. Ja. Svenska pojke. Är det annat konto nu? Det här kommer tyst med dig, svenska pojke. Gör det, gör det. Till någon annan som sitter och säger så. Va? Vad säger du? Va? Alltså, hör du vad han säger, eller?
bellissimo. Vai, vai. Svenska pojke. Kan det vara tyst eller? Man fattar kan inte ens vad du säger. Finish? No, can I can't. Okej. Okay. Noob. Mitä minä sanoa? Svenska poikke, mitä minä sanoa? Svenska poikke! Ahnuja! Svenska poikke, kreppi. Kan du vara tyst? Potato. Svenska pojke, where are you from? Svenska pojke. Svenska pojke! Svenska pojke! Are you here? Svenska pojke! Terrorists win. Sampe, du är verkligen bra. 7 kills. Som att du är Sampe.